Shit, hem, hur är det? Vad trevligt, men gud vad trevligt att du välkomnar oss, Bente, till den fina videon du har gjort. Jag tänker på en sak. Vad är det som är så jävla intressant och roligt med Lucia? Jag kan förstå att det är intressant, men det är definitivt inte roligt att se på. Det är så här, jag kan inte fatta att folk typ sätter sig frivilligt och kollar på Lucia-tåg. Eller typ sätter sig och kollar på det på SVT1 när det står några jävla brudar där och bara... Jättetråkigt verkligen. Jag förstår det igen. Jag kan förstå om det är typ ens barn som är med när jag var körskit. Och sen, alltså i typ Lucia. Och sen så kan jag förstå om det är typ obligatoriskt i skolan. Då kan man inte göra någonting åt det. Då får man sitta där och lyssna och bara... Grejen att man, vad fan är grejen? Alltså grejen att man hör samma låtar varenda jävla fucking år. Det är verkligen, man går dit. Och så börjar det med att halva tåget kommer in från ena sidan av salen och andra halvan från andra sidan av salen. De har sina fina ljus och sina krimskrams runt huvudet och Sankta Lucia! Och så kommer det typ killar med dumstrutar på huvudet. Alltså vad... Och så har de typ pappklänningar på sig som man alltid ser igenom. Sen är det typ alltid någon som svimmar. Alltid någon som svimmar. Antingen är det typ någon som står längst fram som man verkligen ser att det är den här. Eller så är det typ Lucia själv. Vadå, kan du ta lite ljus på huvudet eller? Är det ens roligt att stå där framme och sjunga varenda jävla låt? Varenda jävla fucking år. Santa Lucia, ljusklara. Lusselelle, lusselella, elven äter för ljus. Staffan var en stalledräng, stalledräng, stalledräng. Låter oss mitt härskap och nytt i vårt hus. Na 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 na. Himmels glada gossar, låt oss gå ut, nu ska jag vara. Åh! Jag kommer ihåg att jag var Lucia en gång. Jag typ så här, jag kunde inte få på den här jävla duken på huvudet. Så att jag rev sönder duken. Stoppa ner den i så här, i den där hålen där husen skulle vara. Så att det inte skulle rinna ner på huvudet. Jag fixade det på annat sätt. Så såg jävligt ut. Så. Ja. Jag har ju mina idéer, ja. Men i vilken som helst, jag fattar inte grejen fortfarande. Gå dit och sitta och titta på typ 1000 människor som bara låter typ. Men det är inte ens bra om ni inte är killar med, om inte killar med och sjunger det typ varenda låt. För när killar sjunger så blir det bas. När tjejer sjunger är det bara pip. Hela jävla tiden låter det så där. Om man inte har killar med som... Eller jag älskar den där sista vi får. I typ Stalledräng-låten. Som att de alltid typ har en blond Lucia. Lucia var italienare. That's it. Man är inte blond om man är italienare. Det är så himla trendigt att vi ska försöka göra det så svensk som möjligt. Och då måste vi ha en blond Lucia med blå ögon. Och då blir det jättefint. Det är ju renrasigt och bra. Vi kommer som pepparkakeland. På vägen med maglar i samma sand i hand. God, har inte ens händer. Ja. Så att det var väl allt jag hade att säga om det. Men jag hoppas att ni förstår min point här. Vad jag menar. Lite kritisk av mig. Jag menar inget illa. Det finns faktiskt folk som tycker om det. Det är så trevligt. Okej, nej. Nej, men i alla fall. Det finns ju faktiskt folk som håller på med sånt här. Typ musikerna. Nej, men ja. Det finns ju faktiskt folk som håller på med sånt här. Och det ska jag inte trycka ner för mycket för. Men jag kan inte hålla med om att det är särskilt roligt att se på, även om ni är jätteduktiga på att sjunga. Det måste jag säga att de flesta är ju duktiga på att sjunga. Det är inte det som är grejen. Men vad fan är det? Det är liksom ingen ära att sjunga ett Lucia-tåg ändå. Man liksom sjunger samma jävla dret i julelåtar varenda. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from this, I give it to someone special. Jaha. Det har inte med julen att göra, men okej. Okay. Mind your own fucking love business, asshole. Okej, men nu har jag stått här och snackat så mycket skit alldeles för länge. Oj då, vad hände med världen? Nu måste jag gå till världen, mina små änglar. Ja, okej. Nu är jag trött på det här. Hej då.